Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi gå igenom underprogram och se hur det fungerar. Jag ska göra en ny mapp som heter bilprogram. Min bilprogram. Sen kör jag en run emacs bilprogram.adb och här skriver ni emacs bilprogram.adb och jag behöver run för jag har en annan terminal. Trycker jag enter och så får vi upp emacs. Så ni skriver alltså utan run där inne. Väl här inne så vill vi först börja med kodskelettet. Får heta bilprogram. Vi har en gin, vi har en end bilprogram. Sådär. Sådär. Jag vill gärna ha två olika bilar här. För att vi ska kunna visa hur underprogrammet fungerar. Så vi introducerar två integers som heter bil 1 ålder. Och det är en integer. Och vi har en bil 2 ålder som också är en integer. Om vi introducerar dem så måste vi ha with ada.integer text io use ada.integer text io. Och sen så är det alltid bra att ha with ada.text io use ada.text. Väl här så vill jag att vi vill att användaren ska lägga in hur gammal bil 1 är och hur gammal bil 2 är. Så vi skriver put hur gammal är bil 1? Och så tar vi in då bil 1 ålder. Sen skriver vi put. Hur gammal är bil 2? Och så tar vi då in bil 2 ålder. Okej. Nu så vill jag se om bilen är gammal. Om den är ganska ny eller om den är väldigt ny. Och det vill jag göra med en if-sats. Men jag vill att ett annat program ska kolla det här. Alltså att vi outsourcar det här problemet. Och då vill jag kalla på ett program som heter gammal eller ny. Och skicka då in som parameter bil 1 ålder. Och sen så kallar vi på den igen. Ska stort det här. Bil 2 ålder. Okej. Och sen vill jag då göra ett underprogram som heter gammal eller ny. Som kollar om bilen är gammal, ny eller ganska ny. Och då gör vi en ny procedur här. Så vi har precis ovanför de här variablerna. För vi vill ju inte att de ska vara globala. Från de globala så lägger vi ovanför. Men, och då kommer även det här programmet kunna använda dem. Men det vill vi inte kunna göra. Så vi skriver gammal eller ny. Har vi en parentes där. Okej. Och nu så vi vet ju att vi kommer skicka in bil 1s ålder in hit. Kör det. Och sen så kommer vi skicka in bil 2s ålder. Men det är två olika åldrar. Men vi vill ändå kunna. Vi vill ändå att programmet ska kunna använda dem. Som att. Vi vill att programmet ska kunna använda dem. Som det ska göra. Och då skriver jag bara ålder. Så här. Och så har vi någon in eller out där. Och vi vet att det är en integer.
Och så ska vi... Sådär. Och anledningen varför vi kan skriva ålder så här är för att båda de här två som vi skickar in, det är ju en ålder på en bil. Det är bara att programmet får ju bara in en ålder och ska jämföra olika nummer. Den behöver inte veta vilken bil det är vi håller på med. Så, vi kör en liten, just det, här. Ska det stå in eller out? Vi hade en liten, jag hade en kompis som kom på uttrycket put in, get out. Så put in, get out. Och det är om man puttar, alltså om man då bara ska skicka ut informationen, alltså bara skriva ut information och inte ändra på det, då ska man ha in. Men om man ska ha, om man ska ändra på informationen, då måste man ha out. Och eftersom vi bara ska, vi ska bara titta på den här åldern, de här åldrarna, då är det in som gäller. Om vi hade velat ändra dem, då hade det varit out. Eller in och out. Men i detta fallet är det bara in. Och sen vill vi ha if ålder. Så då använder vi den här. Den här var jag. Ålder är mindre än 2. Then put. Din bil är splittrans ny. Else if. Skriver man sådär. Else if ålder är mindre än 10. Then put. Din bil är ganska ny. Så om bilen är mindre än 10 år. Och sen else då, om den är mer än 10 år. Put. Din bil är rätt gammal. Jag vet inte om 10 år egentligen är gammalt, men ja, i det här fallet kanske det är det. Kanske i framtiden. Och så har vi en endif. Så då tar vi då om vi går igenom hela koden här. Oj, sorry, vänta. Begin här. Så jag har sett, jag har skrivit den. Nej. Ja. Ja, ska bara starta om. Så, ja. Ja. Ja, spring om. Eller vad står den där? Jaha. Den står där. Så där. Nu är det rätt. Skrivit om ovanför. Så. Så. Då har vi procedure. Där uppe. Och sen så har vi underprogrammet. Mellan begin och procedure. Och då mellan de här som är då lokala variabler. Alltså inte globala. Det vill vi inte ha. Så går vi ner här. Bil 1, ålder. Får in den. Bil 2, ålder. Får in den. Och skickar in de här. Och ser om de är gamla eller nya. Så om vi kör det här. Nutmeg från Ali Ali. Och så är det då .bilprogram för er. För mig är det bara bilprogram. Hur gammal är bil 1? Den är 2 år gammal. Eller den är 1 år gammal. Den här är 15 år gammal. Och då får vi din bil att splittras ny. För den här är 1 år gammal. Och din bil är rätt gammal. För den här är 15 år gammal. Yes. Så ser ni här att vi skickar in den här bil 1 ålder skickas in hit och den går igenom här if-satsen. Den här var 1 i det vårt fall. Så den kommer komma hit och kommer hitta din bil är splittras ny. Medan då och sen slutar den där. Medan då gammal eller ny bil 2 ålder skickas också in här. Men den kommer gå hela vägen
För den är ju inte mindre än 2. 15 är inte mindre än 2. Den är inte mindre än 10. Men den är ju då allt annat än mindre än 10. Så din bil är rätt gammal, får man säga. Så det funkar ju exakt som vi ville att det skulle funka. Hoppas ni har hängt med på den här videon. Om inte så kan ni ställa frågor i kommentarsfältet. Eller hoppa tillbaka om ni vill. Tack så mycket för att ni tittat.